på er och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video blir det en vlogg och ni ska få följa med mig på en väldigt rolig helg. Jag hinner inte göra världens längsta intro här nu, men om ni tycker om den här videon får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Det är fredag, jag är ledig och jag väntar på Julia som ska komma och hämta mig för en liten ärenderunda. Dollarstore, Rusta, Systembolaget, Ica, ja ni vet. Sånt kul. Så jag ska ut och möta henne nu och så får ni följa med på det och sen så pratar vi lite mer sen om helgens planer liksom. Nu då Julia! Dollarstore. Håller du sån? Ja. För jag har sett dem överallt på typ TikTok och Instagram och allting. Ja men jag ska nog ha en sån här så ska jag tvätta mina fönster sen när jag kommer hem. Gud vad roligt! Shower power. Shower power. Det är typ samma. Ja. Fast den är inte lika rolig. Nej. Det här är mycket roligare. Inte en parfym. Rosa, en parfym? Nej, för Julia. Ja, okej. Okay. Är det en kris? Okej. Okay. Jag och Julia hamnade på Espresso här, så vi diskuterade i bilen att det var så himla länge sedan man var här och fika. Så det sa vi, då går vi in och fika. Så hon tog en mudcake och en vanillatte tror jag. Jag körde på en chocolate chip cookie och det här är min första frappino någonsin i livet. Julia sa att de alltid drack sådana när de gick i högstadiet. Så den här ska jag prova nu, det här är vegansk chokladkaka frappino. Start på fredag. Mm. Vill vi bara säga att det var jävligt lyckat denna lilla trippen. Mm. Okay. Okay, hej på er, nu är jag hemma igen. Ja, som sagt, det blev lite stressigt i morse. Så att jag har inte riktigt hunnit förklara vad den här helgen kommer bestå av. Men det blev en spontan liten shoppingtripp med Julia. Jag fick med mig lite vin, öl till Anders och rengöring till mitt fönster här, eller mina fönster, och en spatel till mina ansiktsmasker. Det var allt. Men det var trevligt. Vi fick ju fikat lite också på Espresso House. Om en stund kommer Anders hit. Han har slutat jobbet nu inne i Göteborg, så att han är på väg ner. Och ikväll ska vi käka på Pinchos, för de har precis släppt sin sommarmeny och där fanns violdrink med på drinkmenyn. Och jag är ju tvungen att testa. Jag missade den sist, för då fick jag ett tips av en kompis, Amanda, som bara, oh my god, du älskar väl viol, ska du inte testa den här drinken? Och så sa jag, jo det är klart jag ska, men så kom jag aldrig liksom dit. Och sen när jag väl kom dit så hade de slutat göra den. Så häromdagen när jag fick mail om nya menyn så såg jag att han var där och då skrev jag direkt till Anders och bara, vi ska till Pinchos. Så vi ska dit ikväll på lite date night. Det blir trevligt. Fram tills dess tror jag att vi ska ha lite hemma spa. Jag ska tvätta mina fönster. Alltså ni ska se hur de ser ut, vänta. Alltså kolla här.
Och grejen är att om jag gör rent de här nu så kommer de se ut så här om en vecka igen. Det är så jäkla tråkigt. Det är nackdel med att bo nära havet, för att det är liksom salt och grus och ja, pollen. Men jag ska rengöra dem med mitt nya spray som jag hoppas är bra. Så vi får se hur det blir, va? Jag tänkte att jag skulle hinna göra det nu innan Anders kommer, så jag inte behöver greja med det sen. Sen i morgon bitti ska vi åka till universum, äntligen. Alltså jag är så taggad. Jag ska få gå in i hajtunneln och ja, jag är så himla, det ska bli jätteroligt. Så vi ska åka till universum ganska tidigt på morgonen. Och sen på eftermiddagen kvällen ska vi till Tofta och titta på Martin och Hilmas hus. Och även ha lite grillkväll där med Joakim och Viktor, Hilma och Martin och Kalle och Matilda. Så det ska bli supermysigt. Som ni ser här har jag inte plockat undan efter veckans filmningar. Och jag tror inte jag ska göra det heller, för att vi ska filma en boyfriend does my makeup någon gång i helgen. Så det kommer nog få ligga kvar. Och så ska Anders få sminka mig. Och det är en video som kommer när jag har nått 800 prenumeranter. För då kommer den vara med i en videovecka. Så om du inte redan prenumererar, gör det. Nu är det väl dags att tvätta fönstren då, va? Okej, vi har en före. Och efter. Gud vad trevligt. När man faktiskt ser ut. Nu har Anders kommit och vi ska göra oss i ordning för våran date night. Är du taggad på violning? Nej. Jag ska ha mojito. Men jag ska ha violning, du kan vara taggad åt mig. Okej, nu är jag i ordning gjord och redo för restaurangbesök. Jag hade precis en live på min Instagram där jag gjorde den här sminkningen. Använde mig bland annat ut av Gloss Gods Dancing in the Sky palett. Och tycker själv att det blev väldigt, väldigt fint. Jag gillar gröna ögonskugga. Nu är vi här. Det här är därför vi är här. Violdrinken. Och mojito. Fin. Käkat, mätta och belåtna. Lite susiga, men violen kan vara väldigt trevlig. Recommend, recommend. Nu ska vi gå och hämta paket på mitt favoritställe i Vad. Snus. Och snus. Morgon på er. Idag ska vi till universum och vi ska snart åka faktiskt, så att jag behöver göra mig i ordning lite snabbt. Vi hade en jättetrevlig kväll igår på Pinchos. Lioldrinken var väldigt trevlig. Jag har lagt ut en reel på alla maträtter jag provade och betygsatt dem när de som är nyfiken. Det finns det. Jag har i alla fall precis satt in mina linser och startat min sminkning med Evis Daily Defense Face Mist i 50. Det ser ut att regna idag, men solskydd är ändå viktigt. Sen är det här med håret då, va? Jag hade lite hårspray i det igår.
Och sen har jag liksom sovit på det. Så det har blivit som att man har duperat det. Så jag tror att jag kommer behöva borsta ut det. Och sen blöta ner det igen. Eller är det här luckan jag ska köra upp idag kanske? Så, nu är det blött. Och uppe i min t-shirt som jag alltid har när jag har kött. Jag kör sminket så länge tror jag. Är du taggad? Som fan. Yeah. Vad är du mest taggad på? Fiskarna. Fiskarna, inte hajarna? Nej, fiskarna överlag. Okej. Jag är svintaggad på hajtunneln. Det är därför jag är här. Hajar. Nu har vi satt oss ner för att käka lite lunch och jag har tagit veganska köttbullar med mos, lingon och sås, och här har någon dagens torsk med fänkål och hollandaisesås. Mm, och potatis. Gott.
klara på Universium. Nu har vi lite tid över så vi ska in till stan. Sephora väntar. Och eventuellt Ricardos. Vi får se. Nu har vi köpt glass på Gelateria Positano. Jag tog banan och melon. Anders tog mojito och choklad. Mums. Gott. Jag vet inte riktigt vad jag filmade senast. Jag tror att det var när jag gick in på Sephora eller någonting. Vi köpte ingenting där för att det var så sjukt mycket folk så att jag orkade liksom inte tänka på det. Så vi åkte faktiskt hem och sov en liten stund. Vi var väldigt trötta båda två. Och sen har vi blivit om och gjort oss om lite grann. Och nu är vi ute i Tofta. Hos Hilma och Martin. De husvakter den här helgen. Så vi är här på lite grillkväll. Så det är jag och Anders, Hilma och Martin, Joakim, Viktor och Kalle och Matilda som kommer alldeles strax. Och 300. Britta som... Hallå? Vill du vara med? Kom! Britta som vi känner sedan tidigare. Otto som vi har träffat. Kom! Och så Matildas. Här har vi lilla Britta. Ska du säga hej? Titta. Ja, titta. Och så Matildas hund, Bailey. Så här kommer ni få träffa sen. Ja, inte nu. Nu är vi inte sura. Nej. Hon är en tjurtant. Så vi ska käka, spela kubb, spela spel och bara ha det gött ikväll. Där är Hilma Martins hus som det har skett ganska mycket med sen vi var där sist. Vi ska gå och kolla på det sen så jag ska fråga Martin vad jag får visa och inte. Men väldigt fint. Jag heter bloggen Kalle. Tjena, tjena, tjena! Ja, Kalle är här som ni förstår. Och Matilda och Billy! Hej Billy! Stanna! Skål Kalle! Ja, skål! För kungligheten och den avliga familjen och skål! Alla. Ja. Det bubblar lite näsan! Välkommen hem till Hilma och Martin! Snart. Här vill man ju inte ramla ner. I källaren. Vad är det för tjocklek på gipsen? Är du kunnig inom området, Kalle? Nej, men jag ska va. Okej. Okay. Vill du berätta igen? Berätta igen vad allt är. Det här är ett testycke. Det är 90 böj. Okej. Okay. Mm. 90 grader. Ja. Är den? Vad är den? Ja, det är ju ett T-rör. T-rör, ja. Här. 15 grader. Okej. Okay.
15 minuter. Vad heter det här då? 180. Nej. 95. Missat för reduceringen. Ja, nu var jag färdig där kände jag. Hej då Martin. Nu spelar vi kubb. Ja, det vill. Och vi vinner. Det är inte mer. Åh, jag trodde det var kungen. Ja, nej. God morgon på er. Jag och Anders sitter ute i solen. Väldigt skönt. Äntligen är det lite sommarvärme ute. Så idag har jag tänkt bättre på brännan. Typ hela dagen. Vi hade en supertrevlig kväll igår. Snart kommer Sanna hit och ska sola med oss i trädgården och eventuellt Joakim och Viktor senare eftermiddag. Ganska trevligt. Det blir nog inte många knop gjorda idag, tror jag inte. Får vi ligga här och ha det gott bara. Jag och Anders filmat Boyfriend Does My Makeup. Vad tycker du? Ja, det var skoj. Blir det bra? Mm. Blir du mer kär i mig? Mm. För att jag är så fin? Mm. Mm. Har du någon mer kommentar? Nej, de där hemma får vänta på den videon och se. Boyfriend Does My Makeup-videon kommer ut som en del av videoveckan. Som kommer när jag når 800 prenumeranter. Så om ni inte redan prenumererar, gör det. Så kommer ni få se den när Anders briljerar i sminkvärlden. Mm? Det vill vi se. Mm. Så har vi duschat och köpt mat. Och så väntar en myskväll med ansiktsmasker och film i soffan. Nice. Jag tänker att jag avslutar vloggen här för att ja, det känns som att det blir bäst. Så jag hoppas att ni har tyckt om att få hänga med på den här helgen. Om ni har det får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Tusen tack för att ni har tittat. Vi ses igen i nästa video. Hej då!